Klart. Ett. Två. Kör. De är iväg i V64:s sjätte och sista avdelning. Dagens dubbel två, nummer ett, Floyd Saidam. Boll i ledningen ensam på startfållan. Galopp hade vi fyra, Fortoled HH. Fram där bakom nummer två, Carrot Lover. Sedan följer fem, Souvenir Dan Wern, som tredje på innerspår. Fjärde invändigt, sex, Santana Griff. Lägger ner först i andra spår. Har vi tre, Björkets Bounty. Följs i sin rygg, två utvändigt av nummer 11, Nelle Atticus Jake. Tredje utvändigt till nio, Quintin Frontline i kön. 500 meter på 18,8 på ledaren 1, Floyd Saidam. Där bakom följer två, Carrot Lover i rygg på ledaren. Tre invändigt, fem, Souvenir Dan Wern. Fortsatt framåt, först i andra spår, tre, Björkets Bounty. Andra utvändigt, 11, Nelle Atticus Jake. Fjärde invändigt, sex, Santana Griff. Tredje utvändigt har nio, Quentin Frontline. Fjärde utvändigt nummer 10, Mr. Jäger, då avancerar nio, Quentin Frontline, via tredje spår. Samtidigt som ledande ett, Floyd Saidam, går ur den andra svängen och närmar sig 1000 meters passeringen. Kommer här och varvar på kilometertiden 18,9. Strax ut galopp i ledningen för ett, Floyd Saidam. Då är det två, Carrot Lover, som har ledningen ut på slutrundan. Nio, Quentin Frontline utvändigt. Fem, Souvenir Dan Wern. Diskvalificerad nummer ett, Floyd Saidam, Peter Untersteiner. I rygg på ledaren fem, Souvenir Dan Wern. Andra utvändigt tre, Björkets Bounty. Tredje invändigt nummer sex, Santana Griff. Tredje utvändigt elva, Nelle Atticus Jake, som nu attackerar i tredje spår, med där bakom som tvåa i tredje spår, tio, Mr. Jäger, med från kön också 12, Tengil. 1500 meter på en kilometertid runt en 17 på ledande två, Carrot Lover, som leder med flera längder in i slutsvängen. Mindre än 500 meter kvar i klar ledning, två, Carrot Lover. Fem, Souvenir Dan Wern, finns där bakom på innerspår. Fram invändigt sedan sex, Santana Griff, som just nu är trea. Går ut i andra spår, en bit bakom ledande två, Carrot Lover. I spåren kommer också nummer 10, Mr. Jäger, och 12, Tengil. Med klar ledning är vid upploppets början för två, Carrot Lover, som har 200 meter kvar. Nummer två, Carrot Lover, leder. Här kommer upp på utsidan sex, Santana Griff. Två, Carrot Lover, sex, Santana Griff. Här kommer långt ut 12, Tengil. Här kommer invändigt också nummer åtta, Bubba De Gato. Det är stenhårt på linjen. How much fun.
Resultat är lopp 9, V64-6, dagens dubbel 2, V44, V32, Åby B-tränar och Monté-föreningspris 2019, ett B-tränarlopp. Här segrade nummer 12, Tengil, Peter Ingves. Två blev 8, Bubba Degato, Vilma Karlsson, 3 nummer 6, Santana Griff, Patrik Rask. Ordningsföljd 12, 8, 6. Segrande Tengil är uppfödd av Peter Fog i Danmark, ägd av Stall Hall, tränad av Karin Hall och körd av Peter Ingves. Vi hälsar kretsen kring segrande Tengil. Välkomna till prisutdelningen i vinnarcirkeln. Varsågoda. Peter Ingves, framförallt så är det Stall Hall och Karin Hall som äger och managerar Tengil som tar karriärens 15:e seger i Åbys B-tränar och Monté-föreningspris 2019. Ja, det vet vi. Det är en massa ostar och sånt. Oh, ännu bättre. Är du en sån ostsmakare? Si, o piace. Ja, det är det italienska. Ja, formaggio. Var det mycket ost där? Bara ost. Syns ni inte på mig att jag äter mycket ost? Hur fick du en så knepig start? Nej, han har ju hoppat. Han hoppar ju fan re här också när man laddar med han. Och jag vågar inte ladda där ute. Utan vi bestämde med Karin att vi tar det var lite försiktigt. Och sen så förstod jag att jag kommer att hamna sist där i alla fall. Men, och lite för sakta gick det tyckte jag första tusen. Men hästen... Så det var inte bra någon gång? Nej, det var egentligen inte. Men jag satt där jag satt och han har lite problem med svängarna. Men upploppet gick han perfekt. Kände du att du vann? Jag hade den feelingen men jag började bli lite orolig. För jag frågade Oskar där och han var också osäker. Så jag tänkte så att man gör bort sig. Det har varit för smälligt. Ja, det har varit för jävligt. Hur summerar du dem? Jag räddade ju min dag det här. Sen annars hade det väl inte gått så där. Ja, jag var ju trea med Elfstrands i förra. Så det rullar på. Och lite ost på det. Och lite ost på det här. Grattis. Tack. Peter Ingves vinner Åby B-tränare och Monté-föreningspris 2019 med Karin Hals Tengil. Hon kommer här också. Skit i att stänga. Grattis! Tack så mycket. Hur mår du? Ja, men spännande. Jag trodde inte att man först faktiskt såg ut som de var före in på infospåret. Så... Ja, jättekul. Hur många hästar har du egentligen? 8 på listan. Så det är heltid det här? Nej, jag jobbar 80% som sjukgymnast också. Hur hinner du med allt? Kan man undra. Nej, men det är inte alla igång på en gång såklart. Men... Nej. Det går. Jag har hjälp också runt omkring såklart. Stort grattis. Tack så mycket. Karin Hall ska vara med när det ska förrättas prisutdelning och det ska tas fotografier när Tengil vinner sitt 9:e loppet. Segreflering då här i kvällens 9:e lopp V64 sista avdelning och B-tränare och Monté-föreningspris 2019. Nummer 12 Tengil ägd av Stall Hall, tränad av Karin Hall, körd av Peter Ingves.
spelsiffror